En gång i månaden får jag PMS. Ja, det jävlar vill jag ha en bit choklad PMS. Ja, då måste jag få frossa, annars kommer bomber i kossa. Ja, annars blir jag inte glad PMS. Ja, det är roligt. Ska ni sjunga liksom PMS som det är, ja, det är egentligen faller av egentligen, men så byter ni ut faller av. Då får du vända andra kinden eller gå ett tag på vinden och sluta och sjunga.